Vi går över till Manfred och tittar till honom. Han har 4 minuter lite till kvar. Lite spännande att se vad vi... Vad Manfred kvar han? Vi hittar här. En variation på blomkål serveras med syltad och friterad... Nej, det är jag som läser lite fel. Variation på blomkål. Den serveras som syltad, friterad och kräm. Det är alltså 3 varianter på blomkålen, vilket är jätteintressant. Så har vi en mildrökt, hällristad hälleflundre. 4,5 minuter kvar har vi på Manfred innan hans tallriken ska vara färdiga. Han har då presenterat och lagt upp på tallriken det mesta ser vi här. Vi har lite... Det är intressant också, för vi pratade om det här, att det tar ganska lång tid och de har många lägg på varje rätt. Och ofta så står man kanske inte hemma i sitt egna kök och lägger så här otroligt många. Men här är Manfred, han har eget litet... Det är några små stenar under i botten, ser du? Ja, det är en stor sten. Det är intressant att man på något sätt hela tiden försöker hålla maten så varm som möjligt. Och vi såg ju då Jonathan kanske hade stora stenbrickor. Här har vi då små varma stenar. Vi har även sett då övervärme i vissa kök. Man vill ju givetvis servera maten så varm som möjligt till juryn. Men i tävlingssammanhang som dessa och med det tempot som är och tiden tar det ut så givetvis så tappar ju maten lite i temperatur. Mm. Den här variationen som han har på blomkålen, dels är den syltad, den är torkad. Han har gjort en kräm på blomkål som man sedan drar i brunt smör i för att få säkert lite mandel eller nötton. Och sen så har han även en typ av friterad blomkål. Som en hel bukett av blomkål. Blomkål är ju en mild smak och när man gör variationer som man har gjort här så får man lite olika känsla på den, vilket är smart gjort ju.